Jo, det är klart att det är både spännande och roligt att ha blivit så berömd som ni säger i filmsammanhang. Men får jag välja så håller jag nog på teatern i alla fall. Det är någonting helt annat att stå på en scen. Man har större möjligheter att utveckla sin roll och sig själv som skådespelerska. Ja, får jag en kopp till, va? Tack. Det värmer så skönt. Och pigg blir man. Vilken sort? Gevalia såklart. För några veckor sedan till Nils Sedakas 60-talsklassiker här hos oss. En del kanske tycker att steget är långt, men då påstår jag att det är det inte alls. Och till skillnad från en hel del politiker här i TV så ska jag faktiskt just nu påstå någonting. Och jag påstår alltså att all popmusik idag har sina allra djupaste rötter i 60-talspoppen. Så vi avklarar med den saken. Tycker ni om Steve McQueen eller Jack Nicholson, ja då är ni bra tittare för oss här ikväll. Och tycker ni om musik av Otis Redding, The Searchers och av Tina Turner, då har ni för tillfället exakt samma musiksmak som vi har. Nu ska vi ta och ägna oss åt den första bildgåtan. Frågan gäller alltså vem den här kramgoa ungen med hela björnligan i famnen är. Ni gissar och svarar. Svaret kommer naturligtvis från oss. Alla som gissar rätt vinner dessutom en resa jorden runt på egen bekostnad. Försvinnande go. Försvinnande go. Försvinnande go. Minns ni den där gången när USA var så avundsjukt på England för att England hade alla balla popgrupper så att USA-TV var tvungna att göra en egen grupp? Då minns ni också The Monkees. Yeah.
saw her face. Now I'm a believer. Then I saw her face. Now I'm a believer. Och just den här passar Ingers hårfärg bäst. Det bästa läggningsmedel hon haft. Och enda gången hon fått något på köpet utan extra besvär. Det ger hårfärgen ett djupare skimmer och vackrare lyster. Dryga palett räcker till två läggningar. Lyckliga Inger och lyckliga Rune. Hallå där! Nej, men är det inte dags? Skulle ni inte berätta något speciellt om en tandkräm? Hör ni inte? Säg någonting om tandkrämen som ger munvatteneffekt. Tandkrämen med antiseptiska röda ränder. Ja, men det vet väl alla människor. Det är signal. Yeah.
skulle äga miljoner om tårar var guld. Ja, Agneta Fältskog, hon blev miljonär på att sjunga istället för gråta. Det var väl lika bra det. Alla sätter bra utom Korven som har två heter det. Men faktum är att det fanns mycket tårfyllda låtar på 60-talet. Gråtlåtar har alltid varit bra. Tänk bara på Tears on my pillow, Crying in the chapel, Crying in the rain och allt vad de heter. Det finns tusentals låtar. Smokey Robinson, ännu en av höjdarna ifrån Detroit-musiken, har skrivit en av de allra bästa gråtlåtarna. USAs bästa nu levande poet har till och med själv Bob Dylan kallat honom, det vill säga Smokey. Och Bob Dylan var inte ironisk då, det lovar jag. Favoritplagg polojumpern ut till en vit ribbstickad kroppstrumpa som bärs under alla vardagsplagg, som kan vara modevärldens minsta kjol, kallad mikrokjol av nappa eller markisväv. Och det här är årets korrestövel, mjuk i linjerna precis som dräkten, som har kort jacka med uddkant, och den här är i röd jersey över den vita polooverallen som bärs utan såna störande underplagg som BH och sånt. Och Koresh bidrag till den nakna looken. För första gången gör han förresten plagg i svart. Det är en kvällsdräkt med svart nylonblus och svarta vinylplattor för den som känner sig oklädd. Hos Paco Rabanne, det här är hans version av formpressad plast. Fibertyg. Cardin och Rabanne anser båda att de kom först med den här uppfinningen.
och den omtalade australiensiska aluminiumnitkolten, mjuk sammanfogad så att det lackerade materialet liksom rinner genom händerna. Tuniker i tunna figurer av rostfritt stål, aluminium, guld och silver i syntetisk metall. Guldtrianglar på genombruten kroppstrumpa i blå. Cardins världsimperium i kläder, som nu kontrollerar 30 000 arbetare, lutar mer och mer åt butik. Och här är hans 100 kronors klänningar i formpressad syntetisk fiber. Den heter Dunelle. Vad han designar i sin ateljé säljer han som många andra i egna butiker och på egen licenstillverkning. Cardins vardagskollektion är hans bästa i år och visade en mängd varianter av tuniker och kappkepor i jersey och tweed. Skärpen har ofta silversmedsritade spännen, stundom i gediget silver. Plaggen är kantade med vinyl, de har höga stövlar och långa handskar också i svart vinyl. Och den nya linjen ligger över axeln, det är kimono eller opoholkärm i ett. Hos Ted Lapidus var det som vanligt gala i år med banjo och Dixieland-stil och Bonnie och Clyde i fräsch högklassig tappning. Mycket glinscheck och vida kjolar, långa jackor. Alla herrkläder har blivit stramare och manligare och borta i krås och blommor. Flickorna har sidenkavajer, mycket sportig stil över maxikjolar med löst sittande blommor och vita stövlar till fest. Vårens mest välsydda pyjamas med den rätta slanka liv- och höftlinjen, vitt och rött. Grå flanell, röda napparänder. V-format i många varianter, här rött, vitt och blått. Kappklänning i gråbrun ull med lurex-jumper. Och den randiga med skärp, vårens favorit. When I see my baby, what do I see? Poetry, poetry in motion. Thank you.
varsin Harley Davidson glider de fram genom det sena 60-talets förvirrade och tillknycklade USA. Peter Fonda och Dennis Hopper. I den här filmen, som blev något av en kultfilm, träffar vi för första gången en kille som vi sen aldrig blir av med. Och tur är det, Jack Nicholson. Yeah.
Ja, de av oss som sett filmen Easy Rider vet att den innehåller mycket musik med några av de stora namnen från 60-talet. The Byrds, Dylan, The Band, Jimi Hendrix. Och så förstås Steppenwolfs klassiska Born to be Wild som vi just hörde med Rockfors här. Ni har väl inte glömt bildgåtorna, va? Fint. Och svaret? Ja, just det. Det såg ju alla att det var vår egen lilla Pernilla Wahlgren här på första bildfrågan. Hon hade charmen redan på den tiden, något som man kanske får tacka mammas kaffevanor för, vad vet jag. Nu plockar vi fram en idolbild ur bildjournalen, 60-talets veckoliga popbibel. Här är en grupp som hade hög musikalisk renommé under slutet av 60-talet och vi frågar som vanligt, vem döljer sig bakom vår tillfälliga maskering? Det är kanske bara S bland er som klarar av den här, men eliten ska väl kunna få briljera någon enda gång kan man tänka. Och nu helt utom tävlan. Sonny och Cher är det många som kommer ihåg från 60-talet. Men vem hade en aning om att Sonny skrev den här? Bild av henne alltså. När hon ska skildra vårt bostadsbyggande så säger hon så här. På något konstigt sätt verkar det som om vi i det här decenniet runt om i den västliga världen hade kommit in i den besvärliga ålder som kallas slyngelåldern. Det är sällan man får som man vill. Men ofta kommer man en bit på väg. Så är det politiken också. Deltagande i regeringsarbete eller annat politiskt arbete är väl naturligt för den som arbetar i politik på det sätt som jag gör. Jag ska emellertid inte dela några skinn innan björnen är skjuten. I kärlek den blommande tistel blir skön. Vem som än blir finansminister i fortsättningen. Jag tror inte jag kommer undan. Så. When I was a little girl, I had a black doll. The only doll I ever owned. And now I love you just the way I love that black doll. Oh,
Det handlar om svaret på bildgåta nummer 2, kära vänner. Vi talar då om att gruppen hette Bamboo, låter sedan masken falla och avslöjar då att vår fiffigt dolde 60-talare var, just det, en av kvällens begåvade gäster, Mikael Rickfors. Och nu till Otis Redding. Född i Macon, Georgia 1941, skivdebutant 1959 och tragiskt förolyckad i en flygkrasch 1967. Hans största hit kom bara någon månad efter hans död, den tryckt framvisslade Sitting on the Dock of the Bay. Otis Redding var något av soulmusikens balladmästare. Sakta, säkert och suggestivt lät han sina intensiva känslostormar byggas upp i låtar som Try a Little Tenderness, Pain in My Heart och I've Been Loving You Too Long. I've been loving you too long to stop now. Oh yeah, you are tired and you wanna be free. My love growing stronger as you become a habit of me. I've been loving you just a little too long to stop now. Oh yes I have. With you my life has been stop loving you. Oh no. Stop loving you, babe. I really can't stop loving you, 'cause it's been
been too long. Håll i er alla kvinnor. De av er som inte skulle vilja vara stand-in för Faye Dunaway om några sekunder bör söka upp närmsta psykmottagning. Gå då till dörren som det står akut på. Let's play something else. Med framgång vet att rätt klädsel ökar trivsel och stärker självförtroendet. Hur många vet att vara rätt klädd vid rätt tillfälle? Ja, han vet. Enkelt men snyggt klädd även på fritid. Man med framgång vet att rätt klädsel ökar trivsel och stärker självförtroendet.
Ni som vill vara välklädd, kom in till oss och låt vår sakkunniga personal hjälpa er att finna just det som ni vill ha. At the expense of freedom, but both peace and freedom here in this hemisphere, and we hope around the world, God willing, that goal will be achieved. Thank you and good night. I have a dream today. President's car is now turning onto Elm Street, and it will be only a matter of minutes before he arrives at the trademark. It appears as though something has happened in the motorcade route. The President of the United States is dead. And my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Like anybody, I would like to live a long life. Longevity has its place. But I'm not concerned about that now. I just want to do God's will. I have a dream today. What I think is quite clear is that we can work together in the last analysis. The divisions, the violence, the divisions, whether it's between blacks and whites, between the poor and the more affluent, or between age groups, or on the war in Vietnam, that we can start to work together. We are a great country, and a selfish country, and a compassionate country. And I intend to make that my basis for running and over the period of... I have a dream today! Frågan är om det inte ligger en hel del sanning i den gamla slitna klichén om att en bild säger mer än 1,000 ord.
Om du var med på 60-talet så minns du de här bilderna. Och du minns förmodligen också precis vad du gjorde, tyckte, tänkte och kände när du upplevde de här bilderna för första gången. Bilderna slog enormt hårt redan då och jag tycker fortfarande att de slår väldigt hårt faktiskt. Men även om det nu var utrymme för mycket hat under 60-talet så fanns det rum för kärlek också. Claude Lelouch gjorde en av de mest romantiska filmerna i En man och en kvinna i Frankrike. Och ettan den 2 maj 1960 på USA-listan hette precis så här. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else, and he'll change the world for a good thing he found. If she's mad, he can see, 'cause she can do no wrong, and he turned his back on his best friend if he let her down. When a man loves a woman, he spends his very last dime trying to hold on. Well,